Hej och välkomna åter då till min kanal. Som jag pratade om. Det hade varit jättebra om det hade varit jättebra ifall jag hade vilka två böcker har jag köpt? Men jag tror att jag måste. Det här var nog första sidan. Wow! Syns ju det som har slagit in det här. Idag är det, ska jag säga också. Det har ni redan hört i film nummer 1. Det blir en del 1 och en del 2. Så kan det gå. För jag har ju då berättat till exempel om. Jag har ju berättat om både julkort och nu får ni liksom hänga med mina lite trasiga papper. Nu får ni liksom hänga med då när jag ska inte slå in för det. Det hoppade jag över att låta er se, kan jag säga. Men det här är till dem som jag ska träffa den 17 december. Då är frågan, vad innehåller den här? Här får vi, eftersom jag förmodligen tyckte att det var något väldigt bra, så ja. Ja. All förkovring. All förkovring är av godo. Så med denna lilla sak jag hoppas du slår dig till ro och läser medan tankarna tillåts gro. Jag tror jag sätter det på i. Det blir nog han som får den. Ja. God jul önskas. Felicia. Julen 2023. Och så. Så jag vill sträck där. Jaha. Och där var du. Alltså saxen, den följde inte med till, den hängde liksom inte med till jag brukar skriva längre rim, men jag tänker att man ska sluta rimma när det funkar som bäst, för det blir det idétorka så blir det inget bra om man säger så. Och så gör vi så. Nu kommer det här. Som sagt var, jag kommer inte ihåg vad det är för någonting jag har köpt. Alltså, eller vad titeln är på den. Annars kan man ju rimma på titeln, tänker jag. Just det, den ska vi ha med oss. Och sen blir det väldigt tråkigt för er om ni ska stå här och titta på ingenting. Det är så, och sen så, den här kameran där stativet lutar. Jag vet inte riktigt hur jag börjar prata. Men här hänger tejpen! Ja, tejpen hänger vackert. Oh yeah. Sen kan jag meddela att
jag har i grunden, men eftersom jag inte vet när jag träffar de personerna, så hinner jag nog grimma i lugn och ro. Jag kan kanske till och med roa mig med det under julhelgen, vad vet jag. Jag ska skriva ett mejl till den personen och se vad man gör i mellandagarna. Därför att den här kan nu få gå till säljare Jack Michael, hej då. Nej, men beroende på att de är inte vana. De personerna som jag pratar om nu, som jag inte har hunnit rimma till än, de är inte vana vid att det brukar komma paket härifrån. Men med tanke på att mannen i det sällskapet är den som hjälper mig med Felicia Mäster-serien bland annat, så tycker jag att han och även hon är värd att är värda att få någonting för, ja, men som uppskattning helt enkelt. Jag kan inte titta rakt in i kameran för jag har fullt fokus på tejpen. Så, ja, och vad sätter du din tejp då? Ja, förutom på paketet så hänger den här. Hårt att vara tejp. Nu ska vi se. All förkovring är av godo. Så med denna lilla sak, jag hoppas du slår dig till ro och läser medan tankarna tillåts gro. God jul önskas i av Felicia, julen 2023. Oh yeah. Sen ska vi ha den sista, och där kommer jag inte heller ihåg. Jag passar det värsta jag vet. Någon kallade mig för minimalist idag, och alltså det stämmer. Det stämmer att jag är en minimalistisk människa. Det finns inte så mycket. Ja, men, ja, förutom skulle vara saker som jag vill, ja, som jag inte vill få slut på. Om jag säger så, det skulle kunna vara så, men jag är lite snodig idag. Det är sånt som händer. Dock är det garanterat inte covid. Då skulle jag bli väldigt häpen, för att jag har inte träffat någon som har varit sjuk, om jag säger så. Jag misstänker att det är denna förra veckans, vilket det blir då om den här ska ut. Om det är två filmer som ska ut på samma dag. Ja, jag misstänker, så skulle jag säga, att det beror på att jag var ute när det var 25 grader kallt, eller vad det var. 22 hade vi som värst. Jättekul, nej. Ja, och på, vad ska jag hitta på till dig då? I ord, alltså. Ja, att komma ihåg vad tingen bär för namn när det är inslagna i sin hamn är inte lätt utan kan bli snett. Att komma ihåg vad tingen bär för namn när de är inslagna i sin hamn är inte lätt, utan kan bli snett. Som tur är
vet jag att ni två delar saker som att ni två delar saker som ni får i samma slags skedar. Oj. Rimmat och klart. Rimmat och klart för i år. Hur ska de andra ha det då? God jul. Det här måste ju bli. God jul önskas. På av Felicia julen 2023. Och så gör vi ett streck där. Ja, och där var saxen kvar, ja. Saxen är aldrig där jag tycker att den ska vara. Den är alltid någon annanstans. Så. Och så gör vi så här. Och så gör vi. Sonja, tack. Och så vill jag ha en sån. Och så vill jag ha en sån. Fråga mig inte varför hörnen ska se ut så här. Men det är någonting som jag har gjort sedan. Ja, sen jag var liten nu på se. Ska vi kanske ta med oss saxen på rätt ställe nu? Ja, bra idé! Suck. Och så ligger det still där. Wiho. Flyttbar, ja. Så. Och si så. Och ja. Som sagt var, vad sätter man tejpen? Jo, den sätter man så fint här. Och den här blev lite längre, det här rimmet faktiskt. Nej, men det här gör jag, ja, som synes också, i god tid. Före alla dessa juläventyr, för vissa i alla fall. Grejen är att de här personerna ska, ja, de ska inte fira jul hemma. Utan de ska fira jul på en sån, på såna där saker som man ramlar ner i snön av. Alltså skidor. Det är min uppfattning om varför. Jag har inte så. Då ska vi se. Ja. Vi kan ju börja med det här paketet då. Att komma ihåg vad tingen bär för namn när de är inslagna i sin hamn är inte lätt. Utan kan bli snett. Som tur är vet jag att ni två delar saker som ni får i samma slags skedar. Ja, det var för att skulle rimma på det. Skedar, jag fick inte till det riktigt. Samma slags skedar, ja. Sitta nostecken på det. Rimmat och klart för i år. God jul önskas av Felicia, julen 2023. Det var paket nummer 1. Kan vi göra så här då? Och du ska inte fastna där, kan jag säga. Då kan ni få höra vad alla heter när alla har fått med rim. All förkovring är av godo. Så med denna lilla sak, jag hoppas du slår dig till ro. Och läser medan tankarna tillåts gro.
Rådjur önskas av Felicia julen 2023. Just det. Och ska vi göra så här så det blir varannan. Med denna lilla sak kan har du koll på all tid om telefonen står på noll. Tiden är som klockan, den går utan att komma till dörren. Det är rena snurren. God jul önskas av Felicia julen 2023. Och sen har vi sista då som egentligen var det första jag började med. Nej, det var någon annan jag började med. När du nu har börjat på något nytt. Det är så att den här personen har börjat på något nytt. Fast inte nytt så, men ändå. När du nu har börjat på något nytt är det inte så bra om tiden har flytt i dess elektroniska hytt. Så av detta skäl du denna ordning. Detta skäl du denna ordning får. Får. Vi ska ha får det snälla djur på landet. Jag måste skicka in ett får mitt i. Detta skäl du denna ordning får. Wow, så. Får. Så att du håller din struktur och gärning. Kan vara gärning också faktiskt kunna få nu. Fast gärning det är lite så här. Gärning är inte så trevligt ord heller kanske. Gärning är kanske bättre. God jul önskas av Felicia julen 2023. Det här är lika roligt varenda år. Bra, då vet vi att de här. Vad ska vi lägga i den någonstans? Jag tänker inte springa omkring mer i. Jag tror att vi ska ta loss de här som. Jag tror att du har lite roligare ifall de. Så. Och så får ni hoppa dit och så får ni sätta er där istället. Nu har jag tagit loss den från stativet. Det är ganska statiskt att använda stativet. Det funkar ibland faktiskt. Det gör det. Ja, just det. Det är det. De här är rinnande och klara. Faktum är att de kan få stå. De kan faktiskt få stå här. Så har jag koll på att de här är färdiga. Och de ska med nästa. Ja, nästa söndag. För det är fortfarande inte söndag. Alltså. Vi. Ja, här ringer det tejp. Den här är trasig så den kan vi. Den kan vi strunta i. Hej då. Saxen vill vi inte ha mer. Nej, den hamnar där i. Hej då. Penna ska tillbaka. Apropå det här med att vara minimalistisk. Som någon sa till mig. Och var sak på sin plats. Är alltid trevligt tycker jag. Ja. Här har vi trasiga papper. Som vi måste rensa från det här blocket. Så. Där in med dig. Och där är du. Och där är den. Ja, nej, men det blir perfekt om den ligger. För då vet jag att den står där. Ihop med julkorten. För där har jag tänkt. Om jag fortfarande. Jag kan inte förvänta mig. Men. Det är två julkort. Och sen är det då. Den lilla pärsen till. Mm. Det är vissa som ska ha och så kan vi gå in i garderoben också. Så stoppar vi in. Nej men jag har, alltså jag ville egentligen, har länge velat. Även 2021 och 2022 och sådär. Men länge velat visa hur man gör, eller hur jag gör. När jag rimmar på paket och sådär, ni vet. Mm. Undrar när en viss Sofia från Avo, som har ju inte jobbat på Avo längre, ska ha den där kassan. Den bor kvar.
Den bor kvar, jo ja. Nej, men så här kan det alltså se ut. På en... jag kan tycka att det är väldigt trevligt. Apropå det här med att ha olika åsikter om... ja, men vad man tycker om jul och vad man tycker om... julfirande och sånt. Men det finns vissa saker jag inte ruckar på. Och det är... det är julklappar till vissa. Det ligger 2 stycken paket. De ska bli 4 till antalet. De får ligga kvar här. Här har vi 2. Den där har inte jag slagit in, utan det satte jag en kvinna på av att göra. Kiki som ni har träffat. Den är mycket prydligare inslagen än vad jag har lyckats med, om jag säger så. Men de här väntar. Jag kan också avslöja att det är 2 paket kvar som ska till var och en av dem också. Jag insåg ju det. De har ju bara fått... de har ju bara fått, vad heter det, 1 var. De ska ju ha 2. Med tanke på att det är de här personerna, eller framförallt han då, som har hjälpt mig. Och hjälper mig med Felicia Möteserien bland annat. Och sen så kläcker han en hel del bra idéer ibland också. Dessutom så är det han som kommer att få hjälpa till när jag ska överföra... vad heter det? ja, det heter så mycket som... gud vad bra det går. SOS sanningens minut. När den ska överföras till samma tryckeri som Anita Ingesdotter bor. Ligger på. Ja. Tryckeri, alltså så att det ser ut som en riktig bok efteråt. Ja, ja. Och bytt byxor har vi gjort idag också, med tanke på, ja, de där är jag inte så glad i, för att de är trasiga. Så att, men eftersom man ska vara lite julfin, så har jag stoppat ner de byxor jag brukar gå i. Jag ska tvätta imorgon, 10:e imorgon. Det är ju fullt ös här precis som vanligt, så att... men jag tyckte att ni skulle få se en riktig sån här, hur det faktiskt kan se ut på julplaneringen här. Den lilla julplaneringen som finns. Men den har ju jag då valt. Alltså, det som jag har pratat om förut, att jag gör ingenting som jag inte vill, om jag säger så. Och det jag vill, det är liksom att ge mina vänner de presenter de ska ha, och julklappar och så. Och precis som jag sa, det är 2 stycken som ännu inte har fått sina, eller som vet att de vet inte ens om att de ska få det, men ja, de ska jag jaga rätt på. De personerna. Nej, men så är läget, och kul att få ha med er, så att det liksom, det är bra nu när kameran liksom går upp till 24 minuter. Annars kunde den somna på 14, som vi alla vet. Då blev det inte mycket gjort. Nej, men jag säger så här. Tills vi hörs så får ni ha det så jättebra så länge. Ha det bra. Hej då!